Låt säga att ni har en keynote som tar väldigt stor plats så visar och den går inte att dela ett dokument från en iPad stor att skicka till en annan iPad. För att kunna skicka mellan en iPad att ni har en keynote som tar väldigt stor plats först och främst går inte att skicka via mail. Den är alldeles AirDrop för stor. Genom att dra fingret här. För att kunna skicka mellan en iPad till en annan så ser vi ett AirDrop till först alla. Och främst att ni har AirDrop. Och sen så finns det då Wi-Fi AirDrop hittarna genom att dra fingret här ska vara igång. Och AirDrop ska vara igång. Står AirDrop alla. Välj här AirDrop alla. Står det AirDrop då Wi-Fi eller bara kontakter så de två ska vara igång. Och iPaden att kunna AirDrop den andra iPaden. Välj här AirDrop alla. Står det AirDrop av eller bara kontakter så kommer kanske inte den iPaden att kunna se. Och den andra iPaden likadant. Så jag kollar hur jag ställer in på AirDrop alla. Och så kollar jag AirDrop. Och så tar vi ner alla på. Jag väljer alla igen. Och på den andra iPaden så AirDrop alla. Kollar hur Wi-Fi och Bluetooth är igång. Och så kollar jag AirDrop. Alla är på. Nu ska jag ta det här alla igen som finns här. Så AirDrop alla, och det, Wi-Fi och Bluetooth är igång här. Då kan de här prata med varandra. Och säga att detta är ett stort dokument. Nu ska jag ta det här dokumentet som finns här. Att jag trycker på dela det med den iPaden som är här uppe. Här. Det är en liten ruta att detta är en pil. Stort dokument. Trycker man på den. Då gör jag så. Att jag och så väljer dela knappen. Skicka en kopia. Det är en liten ruta med en pil. Och så väljer man vilket dokument. I det här fallet så är det den. Och så väljer man skicka en kopia den som en keynote, för jag vill att den som tar emot den ska kunna redigera den. Vilket dokument i det här fallet. Längst uppe här nu så står det AirDrop. Och där ser jag vill skicka den som en keynote, för jag vill att den som tar emot den ska kunna redigera i den. Och längst uppe här nu så står det AirDrop. Och där ser jag att det står Jesper. Här ser jag att det står Jesper Air 2. Det är min iPad som är här bredvid. Jesper som är här, det är min telefon. Så jag väljer Jesper Air 2. Och på den här iPaden så står det att det skickas ett dokument, så jag trycker ta emot. Så frågar den var jag vill öppna den. Jag vill öppna den i Keynote. Och på den här iPaden så öppnas det här dokumentet nu upp som jag hade skickat från den andra iPaden. Man kan då också skicka till flera iPads samtidigt. Som ni såg när jag valde dela, skicka en kopia. Så kommer det upp en fråga om vilket format den vill att man ska dela. Jag väljer den. Jag ska ha Keynote. Och här uppe så kan det dyka upp flera stycken iPads beroende på hur många som är i rummet. Det skickas via Bluetooth. Hastigheten mellan denna iPaden och den andra, om man till exempel skickar en film som kan vara väldigt stor. Så ju närmare de här två iPadsen är varandra, desto snabbare går det att skicka filen mellan de två. Här ser jag att det finns två stycken. Så jag kan välja vem av dem som ska få den. Och jag kan också klicka båda två. Och då skickas den förfrågan till både telefonen och till min iPad som är här bredvid. Trycker avböj. Så skickar man filer mellan två iPads. Och förutsättningen för att det ska gå är att man har AirDrop. Alla iPads som har denna kontakten, om vi tittar här i kanten, som har den här lilla kontakten, kan hantera AirDrop. Alltså äldre iPads kan inte ta emot AirDrop. Ibland kan det vara så att det inte går att hitta den iPad man försöker skicka till. Låt säga att ni drar upp och kollar att AirDrop alla är på. Ni försöker skicka ett dokument, som det här fallet då är det här dokumentet. Och så upptäcker ni att här uppe i AirDrop så dyker ändå inte den iPaden upp som ni försöker skicka till. Vad ni kan göra då är att ni utför en så kallad hård omstart. För att utföra en så kallad hård omstart, en iPad går alltså inte att hitta med hjälp av AirDrop. Så startar man om nu genom att hålla inne hemknappen som vi har här. Och sova vakna-knappen som sitter här på sidan. Sova vakna-knappen har vi här. Man trycker in de två samtidigt. 1, 2, 3. Och sen väntar man. Håller inne knapparna. Fortsätter hålla inne knapparna. Och nu när äpplet dyker upp så släpper jag. Då har jag utfört en så kallad hård omstart. Hård omstart kan man använda i många andra situationer där iPaden beter sig konstigt. På ett sätt som gör att saker och ting inte fungerar. Appar kanske hänger sig eller en funktion ser konstig ut. En hård omstart brukar lösa sådana problem. Så man håller inne hemknappen och sova vakna-knappen. Håll inne dem tills äpplet kommer tillbaka och där släpper man. Och nu har jag utfört en hård omstart på denna iPaden. Vilket innebär att AirDrop brukar i de flesta fall fungera så man kan hitta varandra. Se bara till så att AirDrop här nere så står det AirDrop alla så att de kan hitta varandra.